allt har med kvalitet att göra. Har du kvalitet, ja, men då målas du upp som en stjärna, en bra fotbollsspelare. Liksom. Och att axla den rollen har jag inga problem med på så sätt, utan det är fantastiskt. Det betyder bara på ett kvitto på att alla tycker att jag är en bra fotbollsspelare och att de tror på mig, att de vet att jag kan göra. Annars hade de inte satt den pressen på en. Och det njuter jag av och det tycker jag om. Mm. Sen liksom så går man ut på plan och gör sin grej, och vet man att man är bra, ja, men då ska det inte vara något bekymmer. Jag menar, du har bra dagar och du har dåliga dagar, men så länge du tror på dig själv och vet att du kan göra det så kommer det naturligt, tycker jag. Och jag har aldrig varit rädd för att tro på mig själv, och det börjar väl egentligen med ganska tidigt där när jag var 15-16, när jag fick nobben för Halmstad liksom, och att jag då lärde mig om min egen mentalitet och vad jag själv går för liksom, att jag då tog steg framåt på grund av att jag förstod själv, även för att jag fick nobben, att jag var en grymt duktig fotbollsspelare. Du vill ha biff med bambuskott, jag känner dig rätt. Ja. Ja, det tror jag väl. Ja, två biff med bambuskott, och vad ska ni ha? Men vad betyder det för dig att sätta på sig landslagströjan? Det är svårt att förklara vad det betyder. Jag menar, det betyder så mycket kring allt. Jag menar, du springer själv runt när du är 5-6 år och bara ta på dig Sverigetröja, för det är någonting du vill göra, det är någonting du drömmer om, det är någonting som är det finaste du kan göra liksom. Och för mig är det en dröm, och så är det varje gång jag tar på mig den liksom, att man måste förstå hur lyckligt lottad man är som får göra det och att få representera sitt land. Nej, det finns inget bättre. Men känner du att pressen ökar på dig nu? Att du känner av den förväntningarna? Ja, men absolut. Men det är väl bara naturligt. Jag menar, stora spelare ska ha stor pepp på sig, och det är någonting man får leva med. Det har jag ingenting emot, utan det ska vara så. Det gillar jag. Jag tycker det är kul. Men kan du känna i magkänslan där lite att det här kan bli liksom fortsättningen på din Ja, absolut. Ja, men det är bara upp till mig själv. Alltså, det är upp till mig själv helt och hållet. Så ser jag på det. Absolut. Det är jag som ska göra bra för att det ska bli bra. Så är det. Du blir så taggad när du... Ja, men absolut. Jag tycker att alltså, VM. Alltså, det är VM som kommer. Det är det största du kan spela. Det största du kan göra inom sporten. Liksom. Mm. Så det ska bli oerhört kul.